två minuter till vi är framme. Nu är vi båda två hemmahörandes i Malmö. Vi har tillgång till bil och vi är burgarsugna. Vi vill liksom sätta punkt för det här med burgarjakter när det gäller Skåne. Så därför har vi tagit oss till Hörby och ett ställe som heter Rebel Burgers. För att se vad det är folk pratar om när det gäller Hörby och burgare. Mycket spännande ska det bli. Ja, hoppas det är nice. Det kostar tydligen, ska det vara 75 kronor för dagens lunch, inklusive pommes och dricka. Ah. Så vi har höga förhoppningar. Sen ska vi ta ett ställe till. Men det får vi titta närmare på när vi är klara med ställe nummer ett. Som bara ligger här till vänster. Ta-ta-da! Precis här bredvid San Aqua. San Aqua, effektivt och hygieniskt. Allt på sin plats vid varje tillfälle. Den här videon är inte i samarbete med San Aqua. Nej, men det hade nog ingen förväntat sig heller. Jag hade det, men de svarade inte på mitt mejl. Har du spanat in någonting på menyn redan eller du kommer hit blank? Jag är blank. Hallå, hallå. Det är okej, vi filmar lite här. Ja, det är okej. Ja, kanon. Är det för mig den här då? Ja. När körde ni igång? Två år sedan. Ja. Och det går bra? Ja. Hela backstoryn. Har ni någonting att göra också med Rekas, eller? Ja, riktigt eldsjön. Ja, nästan. Ja, fint. Men alltså, jag tyckte det hela tillvägagångssättet såg hur bra ut som helst. Ja. Jag hade chili, jag hade picklad rödlök. Ja. Och en slags chili mayo också, så där är nog lite tryck i den, tror jag. Ja, det tror jag också. Så vi smakar också. Fan, men längst sedan jag åt burgare. Ja, det är ju ända sedan... Eller jag i och för sig har ätit hemma har jag gjort, men inte ute så här. Det är ju ända sedan vi var i Malmö och testade. Mm. Var det med här bara sist? Ja. Ja, men precis. Mm. Det är jävligt bra. 75 spänn. Ja, det är ju nästan det bästa av allt. Ja, men precis. Jag tycker jag får detta för 75. Ja. Bra hetta här. Lite halvtort i brödet, jag får säga. Men väldigt goda smaker. Ja. Men köttet var inte så mycket medium som jag trodde. Okej. Okay. Det var ganska genomstekt. Men väldigt trevligt. Sen så hade jag en smokey jalapeno. Smokey jalapeno dip. Det här är nog sån... Vet när vi finns en video ute på vår på andra YouTube-kanal från 2015 när du gjorde burgare. Ja, oh. Där man hade liquid smoke. Ja. Jag tror det är lite sån i den här. Den var god. Helt goda pommes. Alltså krispiga på utsidan. Och... Ja, det ser så ut. Tidigare så har vi ju kört att vi nästan har delat på en burgare. Eller två olika liksom. Mm. Men... jag har tagit steget ner från kötttrappan nu. Jaha. Tidigare så har vi liksom... ja, men så. Har vi varit ute och testat burgare så har jag liksom ätit kött. Mm. Men nu så är det... kör jag bara vegetarisk kost. Du har varit meat for pay tidigare, men nu är du liksom fulltime då en vegetarian. Exakt. Så att det blir ju ett litet sånt. Ett sidospår när vi testar nu. Att man testar vegetariska alternativen också. Då får man reda på hur de är också. Precis. Men du har en halloumi här. Halloumi, ja, exakt. Friterad halloumi.
man har nog med börjar generellt så tycker jag är jävligt nice. När jag, om jag kör längs E4 mellan Stockholm och Malmö så brukar det bli ett stopp på Max och deras halloumiburgare. Ja, men det här var super, supergod friterad. Det blir nästan lite som en riktigt bra stekyta. Och så helt gushy på insidan. Crisp och gush. Men med halloumi så tycker inte jag det är fel att man, precis som den, kan ha ganska mycket tryck. Ja. Har du något tryck i din? Lite. Men det kunde varit ännu mer. Alltså, ja. Lägg dem, de rödingarna där i. Ja. Nu fick du lite minichilisar där i. Ja. För det tror jag kan göra sig riktigt bra ihop. Den behövdes. Det var ett riktigt bra tryck. Ja. Vi har varit på första stället nu. Ja, Rebel Burgers. Jag tyckte det var jävligt nice. Absolut. Jag kan ju i och för sig göra så här till mig själv också. Nice. Det var nice smaker. Det var en trevlig kombination. Jävligt bra pris framförallt ju. 75 kronor. Om man då ska prata vad som kanske inte var riktigt så här. Ja, det kanske behövt ha lite mer stekyta på köttet. Lite mer crisp. Och sen så pratade han lite om att det skulle vara medium i köttet liksom. Men det kändes som att det blev kanske lite mer well done än man hade tänkt sig. Och brödet var lite torrt. Jo, men jag gillade hela halloumiburgaren. Men i regel så brukar man, där brukar vara nästan ännu mer rödlök. Och där hade velat ha ännu mer tryck i den också. Det hade passat sig. Ja, hetta i den. Ska vi göra så att vi ska dra till ett ställe som heter Bosjökloster 101. Ja. Det är så restaurangen till Bosjökloster golfklubb där vi ska klämma en burgare. Vi gör så att vi käkar den också och pratar om den och sen så levererar vi ett betyg till både Rebel Burgers och Bosjökloster i slutet. Bosjökloster golfklubb av restaurang. Här är den. Golfrestaurang. Här är den. Där är skylten. Här ska vi äta. Det är jag inte så säker på där ni är här. Ja. Det är ju om det finns en vegetarisk burgare. Ja, just det. Då får jag gå all in pommesrecensent. Då får du bli pommesrecensent. Jag grundade riktigt rejält där på förra stället så det är nog ändå lugnt. Ja, men du har ett förlopp. Det är alltid så fint på golfbanor. Ja, framförallt en dag som denna. Ändå sent på året. Det är ju nästan exakt ett år sedan vi tog 100 000 steg. Nästan på dagen till och med. Ja, just det. Den här dagen är kanske lite så helig när det kommer till vädret. Ja, det är alltid bra väder nu. Ja, men då kör vi på en sån också. Ja, en vanlig. Ja, och en ovanlig. Ja, det är riktigt mysigt här nu alltså. Jag tror att det är 15 grader i solen, 16. Ja, det är riktigt gött. Så har vi beställt en Carl's Burger. Det är väl den som de har då. Det är väl Carl som står i köket, antar jag. Och så har vi en med sojafärs till Danny. Det var dovhjort. Dovhjort på Carl's Burger, ja. Absolut. Och så kostade, istället för att det kostade 150 för båda som gjorde på Rebel Burger, så kostade det 320 för båda. Så vi mer än dubblerar priset. Så ska vi se om det är dubbelt så gott här på golfklubben. Ja, vi får se hur detta blir. Nu har vi ju myggor. Timma gick på toa. Och det ser ut som att där öppnar han någonting. Bra täckning på den. Va? Vi har ju nytt ljud idag.
Exakt, du har en liten mygga där. Ja, den är riktigt dold. Och jag har en mygga här. Vi vet inte riktigt hur det blir när det blåser. Nej. Och vi vet inte riktigt hur det blir när den skrapar mot tröjor. Men vi hoppas och tror att det låter kanongott. Ja, men jag tror det. Det kommer att bli ett mysigt lyft. Ja. Regn. Här gaggade vi om att det var så fint väder. Ja, det var ju fint väder. Ja, men inte nu. Det ser supertrevligt ut. Eller hur? Ja. Vilken fin liten... Mysig, varm tallrik. Åh, jag är nöjd eftersom det blev så kallt här uppe. Ja, exakt. Vi kommer se. Vad händer nu när vi gick in? Solen kommer. Ja. Detta var en trevlig vegoborg. Var det sojafärs eller vad sa hon? Ja, sojafärs skulle det vara. Ja. Och så en lökkompott och lite ost och sallad och sås. Ja. Ett sånt ostchips också till och med. Damn, får se på. Ja, så har hon där. Och salater. Ja. Ja, då får du ta och hugga in. Det tror jag blir hur bra som helst detta. Det var en riktig, vad heter det, superbra köttimitation på vad det ser ut som. Ja, det ser verkligen ut som en köttbit. Mm. Jag var lite inställd på att det skulle vara en burgare med en pinne i som man skulle behöva äta med grillbestick liksom. Mm. Vi har ju till och med gjort så här. Vi befarade det värsta. Exakt. Men, det här var riktigt bra. Måste jag säga. Du blev överraskad. Ja. Jag åkte ut på en golfklubb och fick en så bra burgare. Ja, verkligen. Hur smakar sojafärsen då? Mm, den smakar ganska mycket spiskumming faktiskt. Mm. Så det blir lite indiskt av det. Mm, exakt. Nästan lite taco-krydda. Alltså bara lite så. Inte kanske så att det smakar taco, utan att det är mer... doftar taco. Mm. Annars så tyckte jag den var mycket bra. Brödet var riktigt bra. Det var sånt. Det var sånt Danny Sump-bröd. Deluxe. Ja, men exakt. I min så ser det ut att vara kött, ostchips, picklad agurk. Sen så är det då dovhjortskött och så lökkompott-grej. Och så en liten dressing där. Ja, alltså jag tycker det ser ju ut som det ska. Så bra burgare från ett burgarhak. Ja, absolut. Jävlar, det är någon som har tänkt. Alltså, var det... Ja, men smakmässigt. Ja. Var det en kryddad på samma sätt som min? Alltså, nej, det tror jag inte. Nej. Utan det här är ju dovhjort liksom. Ja. Så jag tror inte de har behövt. Om det är bara låtit det vara som det är. Ja. Men liksom den här lökkompotten och dressingen i botten. Och det här lilla ostchipset. Man får lite crisp. Och så brödet som då. Den här dock. Ja, den är kanske lite uppe. Den kan du skippa. Ja. Och brödet som håller sig nedtryckt. Mm. När man tar en tugga. Brödet tyckte jag var superbra. Det är så här det ska vara, brödet. Ja. Om man jämför dem med absolut. Rebel Burgers. Ja. Men det här var väldigt trevligt. Smakar mycket karamelliserad lök också. Hur, som är på. Ja, precis. Alltså, det där är ju supertrevligt. Är det ett vegetariskt betyg och ett köttbetyg? Alltså jag tänker ju att för enkelhetens skull så tror jag det blir det bästa. Ja, och sen sammanfogar vi dem och kommer överens. Rebel Burgers, vi snackar om det i bilen ju. Ja. Jag har hört vad vi tycker. Och jag tycker att det landar på en 4 i betyg. Ja. Om man då tar smak och pris. Och bara slår upp. Det är 4. Sen här på Buschekloster golfklubb. Så tycker jag att det var fantastiskt gott. Godare burgare. Men jag tycker att 160 spänn är helt orimligt för lunch. Hade legat på 120. Så hade jag fått ett högre betyg. Alltså, det är så svårt för jag tycker början är godare. Men jag tycker att det blir alldeles för dyrt. Ja, priset är inte så jätteskärt. I relation. Men jag får nog ändå dra till med att det är en 4,5 liksom. Ja. Alltså brödet, hur sumpigt det var. Trevligt. Köttet, smakerna. Det var bra stekyta. Bra crisp. Pommesen var svingoda. Jättetrevlig miljö. Men lite dyrt. Halloumi som vegetariskt. Alltså det är ju...
ja, absolut godkänt. Men det blir lite så, ett säkert kort. Mm-hmm. Äter man ofta det när man går alltså, över till vegetarisk kost? Nej, i början i alla fall? Eller? Ja, kanske i början. Men sen så hittar man ju mycket roligare alternativ. Det finns mycket roliga alternativ. Han sa att det skulle komma andra alternativ. De ska flytta också ner till stan. Så att jag har landat i en 3,5 på hela det stället. Rebell. Den vegetariska menyn så att säga. Ja. Betydligt roligare alternativ här. En annorlunda liksom patty som var sojabaserad. Lite märkligt kryddad men mycket, mycket godare. God sån lökkompott, ostchipset och hela sammansättningen. Brödet. Ja, exakt. Brödet. Tim har ju nämnt hur mycket som helst redan. Så där här vill jag sätta en 4 istället för 3,5. Och om vi ska samsas då, jag är ett halvt betyg högre än dig. Ja. Vad gör vi då? Ja, vad gör vi då? Är det en 4 på varje? Nej, jag vet inte. Det är jättesvårt att säga. Alltså, detta här är ju bättre. Burgarmässigt, ja. Smakmässigt. Så att en 4,5 är ju på Bosjö kloster är ju absolut inte fel. Nej. Vi har ju gett 4,5 till ställen som också har varit dyra för. Absolut, det har vi gjort. Och hur gör vi med Rebel? Ska jag dra ner mig till 3,5 eller ska du komma upp till 4? 3,5. Det är 3,5. Ja, vill... med chans på högre. Absolut. Jag tycker det är jävligt bra börjare. Ja. Väl värt att åka dit. Så att om ni har tyckt om denna resan så badonkadonk. Där finns en tumme upp där nere. Ja. Och är det något ställe runt om i Skåne som vi absolut inte får missa. Ja. Skriv en kommentar. Gör det. Vi har aldrig varit på östra Skåne. Precis. Kristianstad kanske har något. Vi har Lund har vi inte varit i. Exakt. Helsingborg har vi varit och gjort börjar förr. Ja. Så gör vi där. Det blir lite svårt. Det blir lite svågerpolitik om vi ska ja, liksom blanda in Dineva. Men vi har ju Höganäs och garage. Absolut. Det finns en del ställen. Absolut. Vi har ju sydvästra Skåne också. Så vi måste ju komma fram till vilket som är Skånes bästa börjare. Yes. Bomba kommentar. Ja. Prenumerera på kanalen också. Så syns vi nästa gång. Ja.